Jag är tillbaka i köket och den här gången ska jag göra en svamppasta. Det går ganska fort att göra, kanske en halvtimme ungefär. Och det som man behöver för att kunna göra svamppasta är pennepasta, champinjoner, men inte vanliga utan skogschampinjoner. Det här är ungefär, vad kan det vara, 500 gram. Det ska egentligen vara färsk gräslök, men jag har bara fryst. Men fryst är ju samma sak i princip. Och så behöver man såklart salt och svartpeppar, smör och rapsolja, 3 deciliter gräddmjölk, senap. Och man behöver grön sallad. Det här är isberg, frisé och rosé. Och det allra sista är majsstärkelse. Börja med att koka pastan, det är bara att du följer anvisningen som står på förförpackningen. Det här är ju 4 portioner. Så tänk på att koka pasta för 4. Och medan jag väntar på pastan så kan jag börja med svampen. Svampen ska sköljas, skäras och stekas i smör och rapsolja. Ungefär 2 matskedar med smör och rapsolja. Jag tippar på att det blir... Jag tippar fan. Bara hell typ. Det ska vara ungefär en 4... Vad sa jag? Ungefär 4-5 stycken skogskampinjoner. Salta och peppra. Tillsätt gräddmjölk, majsstärkelse och senap. Sila av pastan och lägg sedan tillbaka det i kastrullen. Häll svampsåsen över pastan och rör om. Tillsätt gräslök. Och servera med lite sallad. Oh la la. Åh fy fan. Herregud. Jättegott. Prova det här för fan.